Ibland känns det faktiskt som att jag är på liv och död. Så jag står där i kulissen och väntar på mitt stick. Jag ska in på scen och vet att sedan jag står där så gäller det till leverera. Då är det bära eller brista. Publiken har en förväntan. Bra, det ska den ha. Men kommer jag att kunna leva upp till den förväntningen? Jag har hållit på i över 10 år, så någon slags rutin borde väl ändå finnas. Men det går inte till ut sig på rutin. Varje entré är ny, varje situation är ny, publiken är ny. Och därför kan man aldrig ta någonting för givet. Vi vill ju all väl. Alla i publiken vill att det ska gå bra och jag vill att publiken ska ha det bra. Men vi kan inte veta med säkerhet innan ridån går igen om vi vartna bra eller om vi mest var obekväm, både på scen och i publiken. Sticket kommer och tör bara till far. Nu har det helt enkelt till sitt. Akkorden, dansstegen, skämten och radorna. Och om inte sitter så är det att ta sig igenom. På ett eller annat vis. Publiken är på plats och vill bli underhållen. Och jag vill ingenting hellre än att underhålla. Jag heter Kevin Holmström och jag är din vinterpratare idag. Hur föds en speleman egentligen? I mitt fall så började jag i väldigt ung ålder. När jag var barn så tyckte jag jättemycket om att klä ut mig till cowboy och rid fram över prärien, som i det här fallet var vårt köksgolv, på min edla springare, som var en nedärvd käpphäst. I början så var hästen ganska stor och ståtlig, men efter att jag hade hävt tillräckligt många blomvasare golvet och slagit hack i varenda dörrkarm så tog pappa fram fogsvansen och såg av mitt arabiska fullblod så att det blev till en shetlandsponny. Jag var kanske lite besviken precis då jag hade hänt, men efter en tid så insåg jag nog att en ponny lämpar sig bättre då man ska jaga bisanoxan inomhus. Ja, att leva med en liten pojk som alltid vill spex och underhåll kan inte ha varit så lätt. Men om man ska bli en entertainer så måste man få uppträd. Så mycket är bara går och både i tid och otid. För uppträder man tillräckligt mycket redan i unga år så får man tidigt läsa om både framgångar och bakslag. Och det tror jag är gynnsamt för utvecklingen. En stor framgång hade jag redan i tidigt på mammos arbete. Jag var 6 år gammal och hade precis blivit hämtad från dagklubben. Och jag blev väl tvungen att slå gärna en timme på kommunkansli tills man blev färdig från arbete. Jag kom passligt till kaffepausen och en av mammos kollegor frågade om jag inte kunde sjunga en liten trudelutt för den. Jag var ut första gången som Pavarotti var på plats, så det fanns en viss förväntan i luften. Jag hade precis lärt mig en ny låt som en äldre kompis hade sjungit. Och jag tänkte att det här är ju dunder tillfälle att ge premiär på mitt nya nummer. Så jag klämmer i med Eddie Meduza och låten Han börjar rocka. Så där studsade jag omkring. 6 år gammal, svär så spott i yr medan jag spelar luftgitarr och sjunger för full hals. All mammos kollegor började förstås skratt direkt då första svårdomen ekar ut i kafferummet. Och en av kollegorna frågar om mamma vad månne pojken får allt ifrån. Men jag är nöjd och tutar på med full inlevelse. Total succé. En annan gång, några år senare, är vi hos mammos väninnor och jag tänker jag ska bjuda på en vits som jag precis har lärt mig. Han gav så det. Alla barnen spred julglädje, utom Jens, för han spred sin mens. All mammos väninnorna viker sig och skratt. Det blir ett sällan skådat gapflabb. Så pass så den håller på att lägga rulltorton i vrångstrupan. Total succé. En av mammos väninnorna besinnar sig och säger upp mamma att hon verkar ha något som behöver gå sig igenom med pojken. Jag förstår ju inte vad hon menar, men alla skrattar ju, så jag är nöjd. Succé, helt enkelt. Direkt efter att skrattfesten hajbar ut så berättar min äldre bror för mig vad mens egentligen är. Jag inser snabbt att jag är han enda som inte hade koll på vad som just blev sagt. Jag skäms som en hund och hela världen stannar. Skammen som fyllde mig är så bottenlös att jag bestämmer mig för att gå ut och ses i bilen. Jag går inte inna vidare. Jag överväger länge och noga om jag någonsin ska visa mig bland folk igen. Det finns ju faktiskt den som bor i sin bil. Jag är 8 år.
Varför håller man på egentligen? Med spex och sång, humor och dans. Risken att det blir en total flopp. Att man ger bort sig. Totalt. Plötsligt står man där med byxorna ner och skäms så fullständigt. Kallsvettin slår ut och livsgniston slocknar. Eller inte bara slocknar utan begravs en bra bit under markytan så man får gräv och sök för att få han tillbaka. Varför utsätter man sig? Jag vet faktiskt inte. Troligen bara för att jag inte vet något bättre. Eller så är det för att ingenting känns så bra som då jag lyckas. Jag heter som sagt Kevin Holmström. Jag är född och uppvuxen i Koumosan, en liten by som ligger i Österbotten, ungefär mitt emellan Jakobstad och Vasa. Jag är 27 år gammal och anledningen till att jag är här och håller låda idag är för att jag är K1 i KAI. Humorgruppen som morrar och tutar ut när småskryp underhållning i svensk Finland med jämna mellanrum. Vi har med KAI bland annat gett ut några album, skrivit en musikal och har vi 8000 personer på kalas i Botniahallen för att fira 10 år som band. Jag har alltid älskat underhållning, både att bli underhållen och att underhålla. Att sitta i en mörk salong tillsammans med främmande människor och skapa någon form av spektakel är något av det bästa jag vet. Att få fly verkligheten för en stund. Få sina egna idéer och uppfattningar ifrågasatt eller helt enkelt bara få skratta lite och tänderna kul eller något eländigt. Och jag var väl där någonstans i mörkret så jag tog beslutet att börja på med själv. Intresset vaknade redan i dagis och jag växt till sig under lågstadiet. Jultabloer, teatrar och Lucia-uppträdande var viktiga inslag i byskolan i Koumosan och jag var alltid ivrig på att få en fin roll. Jag minns en teater som vi skrev i lag med klassen. Vi framförde han på skolans ett jubileum och jag spelade vaktmästare som hade gett för mycket plommon så att han hade fått magafari. Jag hade tydligen varit rätt underhållande för publiken då jag svängde på där på scen med våldsam magaknip för den skrattade hejdlöst. Och efteråt fick jag höra att jag borde gå med i revyn. I Orvas spelas revy varje år på vårvintern. Och jag minns första gången jag skulle få faroskåd. Jag hade ju hört talas om revyn. Att det var en slags kul teater som jag skulle borde gå med i bara jag var tillräckligt gammal. Revyn var ju inte alltid så passlig för bånörorna. Men nu var jag tillräckligt gammal för att få faroskåd, åtminstone. Vi ses i bilen och kör iväg till Orvas och svänger in på Orvasgården. Då vi gatar över parkeringen utanför så märker jag hur prydligt Naina Sanda. Naina Sanda uppfarten så vi ska halk då vi går i backan på väg upp mot ingången. Det känns lite som att Nain håller mig i handen. Eller rent då ge mig en kram. Nain har varit duktig och Sanda så jag inte ska halk. En är som tänker på mig. Har tänkt på mig. Red länge innan jag kommit med hit. Handkänslon håller i sig och jag stiger in i foajén. Andi varma kramen släpper inte taget om mig. Jag ser kvinnor som säljer biljetten. Samma kvinnor som har tagit emot bokningen. Samma kvinnor som arbetar på mammos arbete och skrattar gott då jag, Orvas Eddie Medusa, bjöd på show några år tidigare. Vi hänger av oss jackorna i foajén. Jag är lite uppklädd. Inte som att jag är på kalas eller skoljulfest. Men lite så det som att jag är på väg till stan för att handla. Lätt representationsutstyrsel skulle man kunna kalla. Fast nu är vi ju inte i stan utan ännu i Orvas. I salongen har man ställt fram långbord som står uppradda i riktning mot scen. Det finns stolar på båda sidorna om borden och det känns snarare som att man har kommit till en enorm kaffebjudning än att man har stigit in i en teatersalong. Då jag plingar i klockan för tredje gången så brölar det till och skakar i hela salongen. All som har varit förr har fått signalen. Nu vänder folk sina stolar mot scen och det som hade varit Orvas största kaffebjudning förvandlas nu till en smått oergonomisk teatersalong. Lamporna släcks och första numren drar igång. Där sitter vi i mörkret och skrattar. Mango-skämten handlar om lokalpolitik. Saker som jag nog är på tåg för lite för att förstå. Men jag har inte skillnad. Inte för mig. Jag skrattar jag. Mest åt att alla det skrattar. Att alla det verkar ha så roligt. Och må så bra i den här stunden.
Här sitter folk och har karvat ut en par timmar ur ett år. Taji beslutit att nu ska vi fara iväg till Orvasgården och skratt och må bra. Råkna folk och luft upp oss lite. Är själva stämningen som berör mig mest. Är att vi får sitta där i lag och bli underhållet. Dricka en kaffekopp och prata av oss med en bordsgrann. Gå hem med humöret på bättre sidon och med en vits som vi kan berätta nästa gång vi råkar en bekant. I bilen på vägen hem så sitter jag och funderar. Tänk att kunna ge det. Ett gott humör, en vits till ta i repris, en dator är modigt, en trudelutt i nynna på då man är ismänd eller har lejdon. Jag konstaterar för mig själv att det är något jag ska börja hålla på med här. Så ska man ha lite tur också om jag ska vara till nöjare livet. Det var villavslutning när en gång i början av 2000-talet. Vi skulle i vanlig ordning avsluta sommaren med att vi var på villan och smälla raketer tills vi var alldeles sjuk i tuman och allt flintas. En av mina kompisar från byn var villagranne med oss och idag hade kompisens familj också bjudit in deras kusiner för att fira villavslutning med den. Jag förstod att en av grannens kusiner var i samma ålder som mig. Jag tänkte att kanske det här skulle vara någon som skulle vara intresserad och till sprängtekniker med mig. Och här var han. Det var nog en speciell pojk som dök upp där i granngården. Fast han var lika lång som mig och precis jämn gammal så var det som att han skulle ha varit i ålder med faffa. Mentalt. Han var otroligt lillgammal. Han var lika skjut och sprängglad som alla adebon, men det fanns en viss respekt för sprängmedlen som Ade totalt saknade. Jag minns att det gick på något vis enkelt till lek med han. Han hade ett tempo och en inställning som gick hand i hand med min. Istället för att kasta runt på miniraketer och smatta mattor utan mål så var det välplanerade sprängningar som vi utförde. Vi blev kompisar och knallade runt på villatomten och sökte efter svampar och rotiga stubbar som vi sprängde. Då ammunitionen var slut så kunde vi konstatera att samarbetet fungerar väldigt bra. Att vi kompletterar varandra på ett bra sätt och bildar ett bra team. Grannens kusin heter Axel Åman och är A1 i Kaj. En annan gång i lågstadiet så får jag iväg på disco till Maxmo kyrkoby skola. Axel var på plats och hade en kompis som gick i skolan där i Maxmo. Jag hade hört mycket gott om den här pojken och fick nog tillfälle att råka. Sällan har jag varit så imponerad. Den här mannen kunde allt. Han kunde ljud och slå volter från marschen och dessutom kunde han texten till en massa låtar som var populär på han tiden. Jag hade kanske ställt mig iväg på disco i hopp om att få dansa in trycka med en flicko. Men här slarvdansas i fick nova till en annan gång. För ikväll skulle visa bli början på resten av mitt show och spexfyllda liv. Jag var ju förstås Jakob Norrgård, J1 i Kaj, som stod där och flina med gelé i håret och en kedjo i jeansbyxorna. Jag tror nog att jag skulle orka hålla på med allt sjungas och juxas om inte var för de här två. Man behöver en lika sinne för att halsmotivera. För att förstå att det man håller på med är okej och se att det nog är värt nå. Att inte man är helt underlig. Plus att det är roligt att ha någon som orkar lysa på då man går an med en vits eller en karaktär som man tycker är skryp. Någon som har orkat sitta i 8 timmar och försökt hitta på fiffiga ord som rimmar på heim. Jag tror nämligen inte att det finns så många pojkar i 17-årsåldern som vill spendera sina lördagskvällar i ett bakrum på en restaurang för att sedan spex och skojna lite i 20 minuter för varsin 100-lapp. Men 1993 så föddes det 3 stycken i Vörå kommun som ville göra just det. Och på sätt och vis så håller den på med en. Den har bara blåst upp det konceptet en aning. Hittills har det gått ganska bra för mig i livet. På något vis har jag lyckats glida igenom mig som den tönt jag är. Alltid fått vara med och klara av att göra många saker som jag kan se tillbaka på med stor glädje. Ibland funderar jag över räkningen. Vad ska det kosta till leva i en slags rampljus och vara en person som man kan känna igen från YouTube eller någon affisch någonstans? Jag vet inte ännu. Jag hoppas att jag som hittills slipper att glida förbi på något smidigt sätt utan att endera få hybris och all uppmärksamhet
eller bli deprimerad om publiken en dag slutade applådera. Säkert för tidigt i sig. Jag kan återkomma om 20-30 år och se hur det gick om jag fortfarande är intresserad. Men en sak har smygt sig på. Under de senaste åren har jag börjat utveckla en slags social fobi. Jag får ibland svårt att vara i sociala situationer. Jag blir stressad om jag känner mig iakttagig. Det leder till att magen krampar och jag börjar spänna hela kroppen för att försöka dämpa kramperna. Jag får svårt att fokusera på någonting annat än att jag mår dåligt och jag uppstår en nedåtgående spiral som söker sig allt djupare. Det är ju nog lite konstigt att en person som kan stå och sjunga och spela för hur mycket folk som helst inte kan hålla ihop på sidan då det ska getas fisksoppon bland folk. Men det är precis så jag ligger till. Och jag har inte skillnad hur god maltlimpone som serveras till. Jag går bara ner ibland. Det är inte alltid så att jag känner av en direkt ångest. Jag kan också komma helt utan att jag själv upplever att jag är stressad. Bortom ett förstånd. Som ett kvitto på att jag har för mycket på gång. Eller alternativt att jag har en ännu djupare underliggande stressmoment som ligger och pyr. Jag har blivit bättre på att förutse vilka situationer som kommer att ge mig ångest och därmed blivit bättre på att förhindra reaktionen från att helt ta över. Men det funkar inte alltid. Vissa gånger så blir jag överrumplad och då kommer symptomen. Jag har inte ännu haft förstånd till sökna hjälp och han är som vet något till uttal sig om mina problem. Kanske det skulle vara något som jag tar tag i 2021. Sommaren 2012 skulle jag flytta till Helsingfors för att börja studera ljudteknik. Jag hade kommit civil till nyår och samtidigt också avsluta ett 2-årigt förhållande. Humöret var inte precis på topp så hela våren morrade jag bara på till hem. Skrev en låt, arbetarna smått, men annars var tillvaron minst sagt stillsam. Så även om jag var nervöst och stressigt till flytt så kändes det rätt att påbörja ett nytt kapitel i livet. Jag skulle iväg till huvudstaden och utbilda mig inom ett område som jag tycker är intressant. Och med mina bästa vänner med mig. Axel och Jakob hade nämligen också båda fått studieplats i huvudstaden. Så tillsammans med sina flickvänner var den också på väg söderut. Jag hade stora visioner för hur livet i storstaden skulle bli. Nu skulle jag börja på teater och bio, ha en egen lägenhet som jag skulle inreda fint, där jag skulle kunna koka och jättegott. På helgerna skulle jag gå upp på baren och dricka öl och nu och då skulle jag hämna en nattgäst från krogen. Men det blev inte riktigt som jag hade tänkt mig. Jag förstår väl all att den som kallar engångsligg för nattgäst kommer inte att syssla med det så ofta. Och inte vart denna mängder med teater och bio heller. Tiden gick åt att vara på turné, skriva låtar och spela in videor och gå i skolan på sidan om. Jag blev en hel del strul med Boas. Jag fick inte en lägenhet inför skolstarten så istället blev jag inneboende hos Axel och hans flickvän. Det var ju säkert jättekul för den som hade sin första gemensamma lägenhet. Att ha med så vandis på vardagsrumssoffon varje natt. Jag fick ett rum men det blev ledigt först 2 månader in i första perioden. Och till jag väl fick flytta in så blev drömlägenheten istället till ett rum på kanske 10 kvadrat i ett kollektivboende. Vi var 4 karlar som delade kök, vardagsrum och badrum. En av mina medboenden var en högreligiös telefonförsäljare. Jag såg han väldigt sällan, men hörde han genom väggorna att han talade intensivt och högljutt i telefon. Han hade upprättat ett eget fältkök in på rummet, så han kom nästan aldrig ut, annat än att han verkligen måste. Den andra var en småfinurlig hobbybasist. Jag tänkte att den här borde jag kunna komma överens med, men vi stod mest och stirrade på varandra. För jag var väldigt dålig på finsk och förstod nästan ingenting av vad han sa. Det lilla jag kunde urskilja var att han på helgerna brukade till den lokala baren och sjunga karaoke, vilket ju i sig låt helt skrypt. Sista man var en lågt flygande, gräsröjkande matematikstuderande. Den här mannen gick runt i shorts och hade alltid en gryta som puttrade på spisen. Och nu och då kom han ut ur rummet och släva upp en tallrik åt sig. Han hade också en flickvän som ibland kom smygande i sin pyjamas med en rödsprängd blick. Det var hon och jag som sköt om städa sig i våningen. Rummet var en liten fyrkant med ett litet fönster mot vägen.
Rakt utanför fönstret stod en björk. Största delen av året stod den här bjärtsen där, helt utan löv och kastade en hotfull skugga in i lägenheten samtidigt som grenan piska mot fönsterrutan då det regnade och blåst. Dessutom så ville jag prompt ha trängt in både säng, soffa, skrivbord och tv i mitt färdigt minimala rum, så man kan säga att det var väldigt trångt. Alla mina textiler var dessutom grå, så det kändes lite som att man bodde i en reklam för antidepressiva. Ja, så ni kan ju förstå här att läget inte var optimalt för att ta hem en nattgäst från krogen. För även om jag skulle ha lyckats få hem en, så misstänker jag att den skulle få ångest och svängd i dörren. Men vet ni vad? Jag hade en nattgäst över. Idag är vi gift. Nattgästen då. Kvinnor som vågar sig in över tröskeln i rummet mitt. Som självmant tog sig genom labyrinten för att slutligen nå fram. Och väl fram så gav hon mig ett penningträ så att jag ens skulle ha en färgklick på fönsterbrädet. Det var Lina. Vi träffades på skolan på sensommaren då ännu var varmt där ute. Och vi fick väldigt snabbt upp ögonen för varandra. Hon var när jag aldrig hade sett förr. Allt var nytt med Lina. Allt från hennes grafiska hår och mörka läppstift till hennes sociala intelligens och förmåga att känna in i rum. Varenda tanke som Lina serverade så vidgade min världsbild en aning. Och vi kunde prata och skratta och dela våra svagheter med varandra på ett sätt man vanligen inte kan med nya människor. Det kändes som vi hade känt varandra länge, fast vi just hade träffats. Att vara med om så kändes tryggt och spännande på samma gång. Två känslor som man sällan upplever samtidigt. Vi började umgås allt tätare och efter 1,5 år så flyttade vi ihop. Vi skulle flytta över jullovet och hade lånat pappos paketbilen i mellandagen och körde ner till Helsingfors. Mitt i allt flyttas och städas så fick vi feber båda två. Men där får vi omkring och skura, sjuk och trött med vassigt embatalsåpsvatten, vassin traso och bärd bord och stolar, sängar och soffor av och an och kämpa oss genom flytten. Med onödigt många minusgrader där ut och onödigt många plusgrader i kroppen. På kvällen så åt vi faktiskt varsin biff på krogen där min medboende hobbybasist sjöng karaoke. Jag var på Capulen Grilli. Det fick för min del symbolisera slutet på en era och början på en ny. Då vi körde iväg norrut igen så började jag snög och blev ovanligt slaskigt och halt. Jag gick kanske 70 på motorvägen och resan upp tillbaka tog en evighet. Det enda man ville i handstunden var till ses ner, dra på sig sticka sockor och dela en flaska glögg. Men nu satt vi istället i en evig bilkö fullproppad med Burana. Men vi var ändå nöjd och på gott humör, båda två, fast själva flytten inte hade gajit så väldigt smidigt. Vi skulle ju äntligen få bo i lag, och vad var nog bättre än det? Vi gifte oss 3 oktober i år, mitt i pandemins andra våg. Vi hade förlovat oss på sommaren året före och ganska snabbt efter förlovningen så började vi fundera på när och var bröllopet skulle ta plats. Vi hittade en lokal och bestämde oss för ett datum och bokade in oss. Lina köpt klänning, vi bokade catering, orkester och sammanställde gästlista. Vi var förväntansfulla och ställde in oss på att 2020 skulle bli ett fint år. The year of the wedding, tänkte vi. I februari så kom rapporten om ett virus som spred sig på ett kryssningsfartyg i Japan. Och där beslöt man att sätta hela skeppet i karantän för att försöka stoppa smittspridningen. Det kändes kusligt. Nästan som tajuna en apokalypsfilm. Gör man faktiskt sånt? Låser in folk på en båt? Det måste ju nog vara allvarligt då. 27 mars så spärrar man nog Nyland. Regeringen la upp Bowman och ingen utan vägande skäl fick färdas mellan Nyland och övriga Finland. Vi var i valet och kvaret om vi båda skjuta upp våra planer att gifta oss, men vi valde ändå att vänta och se tiden an. Vi fortsätter planera och hoppas att det skulle leta upp till hösten. Sommaren kom och det kändes relativt stabilt. Incidensstadion var ganska låg och vi spenderade mycket tid på villan eftersom gigkalendern var fullkomligt tom. Det var lugnast sommaren jag haft på 10 år. Det kändes både otroligt sorgligt och helt skönt på samma gång.
Men det såg ljust ut med tanke på bröllopsfirand. Så vi körde runt på loppisar och samlade på oss mässingsljusstackar som skulle ingå i dukningen. I augusti så transformerade vi balkongen vår till ett blomtorkanrum och vi fortsatte planera och dröm om vigsel och fest. I slutet på augusti fick vi höra att den hade hittat mögel i en av väggorna på en sidobyggnad till festsalen, så väggen skulle rivas och bytas ut. Festplatsen var därmed en byggarbetsplats, men projektet skulle nog bli klart tills vi skulle gifta oss. I media spekulerar man kring andra vågen och när han skulle komma. Kär och envis som jag var så valde jag inte att tänka att jag borde nog gå. Kanske inte blir en desto större andra våg. Vi hade redan från början valt att ordna ett litet bröllop, men följde noga med myndigheternas rekommendationer vi kunde innan bröllopet. För att ordna någonting som inte var innanför myndigheternas rekommendationer var otänkbart. I början av september, en månad före bröllopet, så började jag röra på sig igen. Folk var tillbaka från sina semestrar och skolorna drog igång ordentligt. Få se något då. 2 helger innan bröllopet så gick incidenstalet upp. Och spekulationer om nya hårdare restriktioner började florera. Nej, jag började gro en klump och oro i magabottnen. Få se om det här var alls. Vi kom före bröllopet så började en del av bröllopsgästerna ringa och meddela att den inte kommer att närvara på grund av rådande omständigheter. Och hela tiden så spekulerade sig i vilka åtgärder som regeringen skulle vidta. Skulle vi alls få ordna bröllop? På onsdagen före så kom nyheten om att corona hade börjat sprida sig i Österbotten, som hittills hade klarat sig relativt bra undan. På torsdag kom ett meddelande om att Finland hade överstigit 10 000 konstaterade fall och vi fick ett samtal om att renoveringen av festsalen tyvärr var långt ifrån färdig. På fridagen, alltså dagen före vi skulle gifta oss, fick vi höra att en bekant kanske hade blivit exponerad och det kändes som att coronan kröp närmare och närmare och närmare. Ska man tro på tecken, att universum vill säga oss saker och visa oss i en viss riktning, så hade vi nog tecken så att det räckte och blev över. Varje dag så kommer nya tecken som indikerar, eller snarare beordra, järite. Jag hade ju förstått på Ader att ordna bröllop kan vara en verklig prövning för relationen. Att all beslut som ska fattas och stressen kring alltihop kan skapa en hel del konflikter. Men att det skulle bli mitt livs hittills största moraliska dilemma hade jag nog aldrig kunnat tro. För visst har man ett ansvar. Om man ordnar bröllop och det resulterar i en stor smittspridning så står man ju som arrangör för hela balletten. Jag svartnar för ögonen och tanken på att jag skulle ha en ring på fingret där det står ingraverad datum i då jag står värd för en smittohärd och vilka möjliga konsekvenser en sån händelse skulle kunna få. Så mellan Frida och lördag sov jag kanske 3 timmar och gjorde uppskattningsvis av med 1 liter vätsko i svettningar till jag låg där och vred mig i lakanen. På lördag morgon gick jag ännu och väntade på att någon plötsligt skulle få 38 graders feber och vi skulle få spendera dagen med att plocka ner ljusslingorna ur taket och packa blomvasar och ljusstackar i pafflådor. Men ingen fick feber. Vi tog bröllopsfotorna i en underbar höstmiljö under gråa moln tidigt på eftermiddagen och 2:30 rullade bröllopsbussen in på kyrkons parkering. Vigseln var stämningsfull. Där satt några av våra nära och kära i bänkan och skådde på då vi böjt ringar och lovade varandra evig kärlek. Uppstädda och upprada i ljuset från takkronorna stämde all in i salmen 881. Det var en underbar dag. Men jag fick verkligen tänka till. Varför gifter man sig egentligen? Varför ska man dra ihop de här människorna? Är det så viktigt? Men om allt går bra, om vi efter över ett halvt år av social distansering kan få ordna vårt bröllop och fira kärleken. Fira att vi vill dela livet med varandra och att det är viktigast. Först och främst med tanke på Lina och mig, men också livet med våra bröllopsgäster. Skulle inte vara just perfekt. För vad lever vi och mitt för varandra. Och allt gick bra. Inget hände. Även om jag var väldigt stressad så var jag rörd, stolt och överlycklig då kvällen kom och vi får hem från festen. Det blev en otroligt fin dag och jag är idag väldigt glad över att få vara gift och vara herr och fru med min älskade Lina.
För några år sedan så satt jag i rummet med ett gomtäckt och skådade på filmen Castaway en kväll. Björtskin piska mot fönsterrutan i samma stund som Tom Hanks flög till land på en öde ö. I filmen så ritar Tom in ett ansikt på en volleyboll och börjar dela tillvaron på ön med sin nya vän Wilson. Där satt jag, ejsmänd på 10 kvadrat i en grå lådo. Och jag minns att jag kände mig lite som Tom. Ensam i världen, som om jag bodde på en öde ö. Det var ju inte sant. Jag hade några människor omkring mig, men jag kände väldigt starkt för karaktären som hade blivit berövad all mänsklig kontakt. Det fick mig till reflektera över hur pass viktigt det är att få dela livet med Ader. Och det blev tydligt för mig att det är det jag tycker allra mest om. Jag är lyckligt lottad som får skriva shower och musikaler med 2 likasinnade personer och dela det intresse med den. Det var ju ingen självklarhet att jag skulle hitta 2 typer som ville göra det redan vid 14 års ålder. Och att folk kommer och skådar. Så vi får bjuda dem på en kväll då vi delar upplevelsen med varandra. Som Trio med Bomba en gång skrev. Man ska leva för varandra. Och den har ett fel. Det här att vi ska umgås och vara i lag är ju ett helt okomplicerat i dessa tider. Man kan lätt börja känna sig som Tom Hanks i Castaway då man sitter ensam och isolerad. Men jag hoppas att ni inte måste lägga livet helt på paus. Utan att ni har möjlighet till ställa en god tillvaro åt det där. Även i dessa märkliga tider. Tack för att du har lyssnat på mig. Mitt namn är Kevin Holmström. Och jag håller tuman och hoppas att vi kan mötas i en mörk salong och dela några skratt inom en snar framtid.